Ja, det blev förlust för herrlaget i SHL. Premiären mot Örebro på torsdagskvällen. Här Ola Alsing fått sova lite på saken. Din analys av matchen? Helt okej match för vår sida, tycker att vi har. Spelade bra hockey igår och det är där lilla sista och vinna matchen också som saknas. Vi tar har en ledning, tappar den, får tillbaka den och sen tappar den igen. Och, nu är säsongen, nu gäller att vinna matcher. Bra hockey, säger du. Vad var det som funkade bra sett hur ni vill spela? Jag tyckte det mesta funkade bättre igår än för säsongen i alla fall. Anfallsspelet var mycket mer noggrann med pucken, vi hade långa anfall och sådär. Kan ta lite mer puckar till målet. Lite mycket på utsidan, men annars så lite mer puckar till målet så kommer mer mål trilla in också. Och om vi vänder på det, vart är det Örebro straffar er, skulle du säga? Nej, men det är väl vår inräkning, egen zon och vårt spel där. Det blir lite stressat och folk vill göra lite mycket där nere så att det blir man kommer två på en kille ibland och lite sånt där. Så att lite noggrann där nere, ta lite lugnare, låta dem ha pucken lite. Ja, det gör inget för någon på utsidan, men det är väl det tycker jag. För egen del då? Jag gissar att det är skönt att vara igång på riktigt här. Ja, jäkligt kul att få glida ut där till mycket folk och den vita väggen igen, så jäkligt kul och nu bara öka liksom. Och högst inblandad i två målen igår, vad säger du om din egen insats? Nej, helt okej, absolut. Det är en bra start och sen så försöka ta det härifrån och bli bättre för varje dag. Det är att ni fick spräcka powerplay nollan på hemmaplan direkt nu i premiären. Hur pass viktigt är det för er? Ja, men jätteviktigt. Förra säsongen stämde det inte alls. Utan nu fick vi in en balja här och vet att det behöver inte vara så kreativt alla gånger. Utan få pucken till mål och så Vejdemo styr in den. Så att ta pucken till kassen, våga skjuta så kommer självförtroendet med där. Det var bra tryck på läktarna här på torsdagskvällen och det kommer förmodligen bli bra tryck i Göteborg här på lördagen. Tankar inför lördagens match mot Frölunda? Nej, men sjukt kul. Det är alltid mycket läxingar där nere som brukar ta över hela Skandinavium. Så att, det ska bli kul att se hur många stars dit och de gör så jäkligt mycket energi. Så att det blir väldigt kul att komma in till ett, jag vet inte, det blir fullt Skandinavium eller nästan på i alla fall.